Välkomna! Det här är Life och Frida. Då ska jag ut och bygga. Tänkte förresten berätta, den här kepsen som jag har på mig kommer från Årstens fisk. Fisk och skaldjur. Bästa stället i Stockholm. Det är dagsfärsk fisk från Göteborg varje dag. Och alla som jobbar där är hur underbara och härliga som helst. Jag har jobbat där, men just nu har jag paus på grund av magen. Gå dit och handla. Det är värt det. Bra priser, bra fisk, gott och bra humör. Årstens fisk. Fisk och skaldjur. Finns också på Kungsholmen. Här kommer jag. Ja, krisen är över. Nu kommer toppbyggaren hit. Då ska jag bygga en kompostlåda. Den ska bli sådär. Här är delarna. Jag kommer ha hjälp av en av världens bästa personer. En av mina favoritpersoner. Filippa, min lillebrors flickvän och min jättebra kompis. Nu kör vi! Det här är då bitarna som man ska sätta fast så att den håller ihop liksom. Filippa har knäckt koden. Så där ska det nog se ut. Åh nej! Känns som att jag bara med förstören hjälper till. Så. Hur går det för dig Filippa? Jag vill slänga iväg den. Men det känns inte smart. Det här får liksom en IKEA-möbel att se ut som en piece of cake. Filippa ska gå och hämta bilden. Fick ett sår på fingret för att jag tog i så hårt. Jag har fixat lite vatten som jag tänkte gå ut med till grabbarna. För de jobbar på så hårt. Själva bygget inne i hönsgården är lite för komplicerat för mig. Men jag fick en uppgift. Hämta den här orangea verktygslådan. Så jag är ändå med i teamet. Det här blir jättebra. Jättefint. Så. Det är jättetråkigt väder ute idag. Men idag är det söndag. Och det betyder hönsspa. Då ska vi blanda till såpavattnet som vi ska tvätta fötterna med. Här har jag en vattenkanna med varmt vatten. Och här har jag såpa. Så mycket och är så kallt ute. Så jag har hämtat en regnjacka till Filippa. Och sen satt på min son. Då ska vi berätta vad det är när hönsen får parasiter på fötterna. Filippa ska förklara. Jag är ju inte så insatt då men... Nej, men det jag vet är att det är en parasit som finns i... Ja, marken, ströt där de bor liksom, som fäster sig på
specifikt då fötterna och benen. Och det som händer är att det blir som kalk, benen blir som sten i princip. Och det är i princip så här, fjällen som sitter på hönans fot ramlar av i princip, eller försvinner. Jag vet inte riktigt vilket det är. Och den får liksom så här väldigt torra och stenliknande fötter. Som ser lite ut så här. Man ser att hon får bara några fjäll kvar, men att de flesta är borta. Det här kan då göra väldigt, väldigt ont. Hon är inte så illa. Eller hon verkar inte ha så ont i alla fall, men det är lite olika på de olika. Då vet ni det. Då är bygget faktiskt klart här ute. Så jag tänkte ge er en liten house tour på hönornas nya hus. Här är ju då deras originalhus. Och de har till och med så lyxigt att ni har golvvärme. Jo. Här är utbyggnaden. Så här kan de gå igenom en liten korridor. För att komma in dit. Hej Gloria, jag gick precis igenom korridoren. Här inne har de också vatten och mat. Mums Gloria. Och här har de en liten balkong. Med en trappa ner. Och här är deras lekställning. Massa pinnar. Och det är så gulligt. Balkongen har en liten dörr. Nu är det dags att natta hönorna. Ska vi se. Gloria, hopp in bubben, hopp in. Lala står här på taket. Hon är den som minst vill gå och lägga sig. Hon vill vara vaken. Sist gör vi en headcount. Då ska vi se. Bubben och Gloria. Här har vi Leslie, Lala och JJ. Då var alla inne. Det var allt för den här gången. Ses nästa gång. Och kom ihåg, always look on the bright side of life. Finally.